Ja, I spåren, eller i bakgrunden, man ska kalla det eh, av metoo så är vårt tema mer än aktuellt. Och det var inte alls så att metoo hade dragit igång när vi bestämde oss för att prata om sex 2017. Och Där finns också ett frågetecken. För det är nämligen så att Regeringen ska undersöka svenskars sexvanor. Och Det kommer också uppgifter i en ny studie om att 90-talisterna har mindre sex än tidigare ungdomsgenerationer. Och det här undrar man lite grann vad beror det här på. Jag har bjudit in två kvinnor som eh, faktiskt har delvis bestämt sig för att sluta av sex för att det är på eh, mäns villkor. Innan jag hälsar mina gäster välkomna ska jag bara citera en rad här från en av dem som ni strax ska få möta. När män har fokuserat på min njutning så har det känts som att jag måste njuta för deras skull. Och jag har upplevt det som när, man sk när mannen ska ge mig njutning så blir det en uppgift att lösa. Jag blir som en tv-spelskontroll. Välkomna hit. Tack. Och Det är Fanny Åström, debattör, som har sagt det, tror jag. När ja. jag ringde upp dig dig och pratade med dig om Det här. Jag tyckte det sätter lite grann eh, ljuset på vad det här ska handla om. Eh, Irena Pozar, chefredaktör för Veckorevyns nättidning mm. eh, om vi börjar med dig, Irena. Du har sett det här eh, väldigt mycket som en trend ja, bland dina precis. läsare. Ja, precis. Jag har inte själv tagit den ställningen, eh, att jag liksom inte har, har sex. Men eh, jag har väl sex på ett annat sätt sen jag upptäckte att allt jag gjorde var, precis som Fanny säger, på, på mäns villkor. Att det handlade om mäns njutning, och min njutning var bara en Om du ska ge en bild av vad du ser i ditt flöde, då, när alla de här läsarna... Du ser eh, en trend. Och det här. Ja. Eh, det känns, bland mina läsare, som då ofta är 90-talister, mellan 19 och 30 år gamla, så mm. så är det väldigt mycket så att man har börjat ifrågasätta villkoren på vilka man har sex. Mm. Och att man istället för att hela tiden kämpa i motvind bestämmer sig för att helt skita i att ha sex istället och ägna sig åt andra saker. Mm och till exempel ägna sig åt andra saker utan att ha sex. Ja, Eller, och Delvis har du också sett en trend att man hellre väljer kvinnor än män. Ja, exakt. Eh, det har jag inte sett jättemycket. Men, men i mina flöden, som är ganska politiska, så har jag ju sett en del exempel på där kvinnor helt enkelt bestämmer sig för att ha sex med kvinnor istället. Mm. Vad har du fått syn på hos dig själv? Då då? Vad, sa du? Vad fick du syn på hos dig själv eh... när, du, när du läste det här? Ditt eget beteende och hur du ja, har förhållit dig... Mitt till... eget beteende har ju varit väldigt mycket så som Fanny säger. Att Det har varit en uppgift att tillfredsställa mannen mm. och så har det varit en uppgift för mig att njuta. För att Det har man ju lärt sig att det ska man göra. Och det för är då blir mannen eh, glad. Och Då är alla glada. Men, men också... Fanny, förstås. Mm. Nu, ja. Nej, men jag tänker med njutningen att det också i, ett, i en feministisk kontext ofta <coughs> framställs den kvinnliga njutningen som det liksom feministiskt frigjorda och exact. korrekta. Och att då eh, njuta av sex blir en slags, eh, i sig självt, bevis för att man är en frigjord kvinna. Mm. Ehm, man och, bestämmer själv att man ska precis, njuta. Precis, och det, var no, det är någonting jag upplevde väldigt mycket innan jag liksom kom ut som, som lesbisk och, och slutade. Eh, ha sex med män, att jag, eh, att jag liksom mer tänkte att jag skulle njuta av saker eh, trots att de kanske inte var det som var bra för min integritet eller min kropp. för att det Jag var ju feminist redan då, liksom, för att det är frigjort och gott. Så att säga. För du har bland annat pratat om Sex det the city-vågen. Det var eh, nog jag. Det tror kanske jag. var du. Ja, men Det, det, har ju, men det, det var ju, ju som en trend då, att de här liksom. kvinnorna, minsann det de gick ut och valde och tog det de ville ha, när det sexuell det som män har gjort. Och det de väljer är alltid, förutom i två avsnitt ja. när Samantha är ihop med en kvinna, så ja. är det alltid män ja. de väljer. Och det är ju, alltså jag växte ju upp med Sex and the city på tv. Liksom. För mig är den typen av sex absolut inget konstigt eller uppseendeväckande. Jag har liksom växt upp i den här Samantha-eran. Det är mer radikalt att... Att börja ifrågasätta villkoren på vilka vi har sex, än att bara knulla runt. Liksom. Mm. Men, men Fanny, du vet, jag har också sagt det här att när du sa nej till sex mm. med killar då- mm. så, eh, fanns det en tid när du inte hade sex överhuvudtaget som du blev jättekreativ och fick loss tid. Och det låter som det var som liksom du kom loss från någonting. Ja, så upplevde jag det. verkligen. Då hade jag precis kommit ur ett långt förhållande. Eh, och och bodde utomlands en period. Och då träffade jag, Under den perioden träffade jag inga män. Det var... Alltså, det var inte att jag var liksom sprudlande lycklig exakt hela tiden men att jag fick, alltså, jag fick tid att fokusera på mig själv, på att skriva och kom till väldigt mycket insikter om mig själv som bland annat rörde just det här med sex och på vilka villkor jag hade haft sex. Och De insekterna har jag tagit med mig, väldigt mycket. även om jag hade relationer med män. Kan du berätta, liksom, för det blir så abstrakt. Om man tittar på hur det ser ut då, Du säger att jag känner mig som en tv-spelskontroll. Att man, för att tillfredsställa mannen, mm. beter sig på ett sätt så att han ska bli glad eller nöjd. Eller, ja, men det är tänk... ingenting som är, kommer ifrån dig? Var det, så? Alltså, det är klart att det Alltså det det kommer från ett samspel som skapas mellan män och kvinnor som vi liksom är inrutade i från en väldigt ung ålder, i hur kvinnor och män ska bete sig i relation till varandra. jag tänker att väldigt Mycket om hur liksom kvinnor är och vår underordning äger ju rum i relation till mannen. Ehm, och När jag liksom slutade, på ett aktivt sätt, hela tiden förhålla mig till Alltså Patriarkatet finns ju där ändå, och det är ju alltid någonting man behöver förhålla sig till. Men när jag slutade förhålla mig till enskilda män hela tiden mm. som jag skulle vara attraktiv för, eller tillfredsställa så blev det mycket lättare för mig att hitta det i mig själv som jag tycker är intressant och som jag behöver och bejaka de sidorna hos mig själv. Hur mycket är man en del av det här själv? Man måste ju få syn på det här beteendet. Jag tänker också att Det finns ju säkert många män i samma generation som känner sig fångna i att man ska vara på ett visst sätt för man tror att det är min roll så att säga, som man. Ja, men Det är jättesvårt, och vi är alla en del, del av den här liksom destruktiva normen. Eh, och Det är också jättesvårt att bryta sig loss från det här. Alltså, jag tror inte att jag, i alla fall inte idag, skulle klara att göra den resan mm. som du har gjort. Jag skulle inte orka och resan rannsaka är att, mig själv. Att gå från att... Eh, vara med män till att vara med kvinnor? Det så ja, eller Ja, Inte nödvändigtvis, av... utan mer att så här, börj sluta förhålla mig till män på det sättet, och sluta förhålla mig till manligt och kvinnligt. på det sättet. Men man förhåller alltså, jag, tänk jag tänker inte att jag inte förhåller mig till män. Det gör man ju alltid. Alltså, män är ju... Det är ju 50 av jordens befolkning, och på något sätt måste man måste förhålla sig till dem. och De sitter på en stor del eller merparten av världens materiella resurser. och så vidare. Men att i sitt privatliv inte liksom ha som sitt huvudsakliga fokus att göra en man lycklig upplever jag har gjort att gett mig mycket mer styrka och också hitta mig själv även i andra mm. sammanhang. Mm. Och det är, ju, det är ju också svårt, för att... På ett feministiskt plan kan jag tänka så här, nu borde alla göra det här. Men vi lever ju inte i ett postpatriarkalt samhälle än. Så Det är skitsvårt att sluta med, med normer och sluta göra saker som man har lärt sig att man ska göra. För att Den uppskattningen man får från män betyder fortfarande någonting. Mm. Just för att vi lever i ett patriarkat. Och för att man är uppfostrad Exakt, och, och har vi är lärda det att det här är svårt, Man kan liksom utmana sig själv varje dag, och det ska man göra, men det är inte en enkel uppgift att bara men illegal. blir man helt vilsen då i det här spelet som man ju ofta talar om? Det sexuella spelet, som är ju förspel till att ha sex när man inte vet hur man ska bete sig som om, eftersom man har gjort på samma sätt i alla tider och generationer? Ja, men man kan nog bli, bli vilsen i att man inte vet om man ska lyssna på sig själv eller, eller om man ska lyssna på allting man har lärt sig, mm. och vad som är vad. Mm. Vad är det jag egentligen tycker, mm. och vad är en produkt av patriarkatet. Det går ju ihop. Och Hur kommer man vidare? då i det här? i Du har ju tagit ett radikalt beslut och valt att vara med tjejer. Mm. Men där kan det ju också finnas såna här förväntningar. Och... Jo, fast eftersom det inte finns samma maktrelation. Mm. Eh, eftersom det inte är... Alltså... I en så finns det ju ändå något slags grundläggande antagande om hur män och kvinnor ska bete sig. Och det finns ju inte på samma sätt i Jag tänker ju Mannen tar initiativet och kvinnan ja, sitter, och till exempel väntar, en, mm, sitter och väntar. Sitter och väntar Att män på ett sätt har... Eh, man brukar formulera det som rätten att begära. Att det är mannen som har rätten att ta initiativet, så att säga, och kvinnan liksom antingen säger ja eller nej till det. här. Och Säger man nej så blir man en... Då blir man en tråkig bitch. Mm. Och Säger man ja då har man också å andra sidan gett honom rätten att göra vad han tycker passar. Det kan man ju se i väldigt många våldtäktsbeskrivningar. Att liksom, jo, men man, man kanske vill ha sex, eller man kanske följde med hem eller hånglade på krogen men man vill inte det, man Nej. vill inte på det sättet. Och då, har man ändå och då blir sagt den här ja, liksom. gränsdragningen svår. Då lägger man, Många kvinnor lägger ju skulden på sig själva. Precis, då. Gick för man gick med, med på lite, och då går man med på hela... Ja. Mm. Mm. Vad, vad tänker du, Hur ska man bryta det här? För att Det är ju nu ett läge där alla pratar om eh, hur man ska bete sig mm. mot varandra. Alltså, jag tror att... Liksom, jag kallar det Samantha Eran. Jag tror att det var ett... Ett försök och Många länge tänkt att det skulle bidra till kvinnors sexuella frigörelse. Men jag upplever att det lite har blivit tvärtom. Jo, vi får njuta av sex, men det har nästan blivit viktigare att njuta. av sex. Att Det i sig har blivit en feministisk handling. vilket du var inne på Fanny. Vi måste, uh, vi måste vi njuta att... för att vara en bra feminist. Eh, och många Annars poddar... gör man både sig själv besviken och sin partner. Eh, precis, mm. eh, och Många poddar jag lyssnar på säger så att så här, jag ser så himla skönt sex. Och det sprutar orgasmer och det, allting. Och det kan jag och det har pratat med mina kompisar och känna jättestor press för. Eh, att man ska kunna ha sex på det sättet, att det passar en själv jättebra. för som sagt, det tror jag är att Vi är långt ifrån att ha kommit dit. så Jag tror snarare att vi nu för att komma fram behöver prata om sex på sina egna villkor. och att eh, Sex faktiskt egentligen inte ens behöver vara så himla märkvärdigt som det är idag. Mm. Man måste inte ha sex. Man mm. måste inte vara liksom. mm. Och det här metoo-vågen som väller fram... nu Kommer den att leda till att vi börjar prata med varandra på ett annat sätt, tror ni? Ja, alltså man hoppas ju det. Eh, jag hoppas i alla fall att det blir så om 20 år. Jag tror det tar så lång tid. Alltså, Veckorevyn har ju nu, eh, igår så dragit igång en kampanj som heter Anmäl alla. Mm. Eh, och jag tror att det är där vi, där vi liksom aktivt kan göra någonting idag som enskilda kvinnor. Och och som, anmäl, alla. anmäl alla sexuella mm. övergrepp, alla mm. sexualbrott. Mm. Eh, alltså få män att bli... Rädda för att Män har så länge kunnat utnyttja kvinnor för att de har förlitat sig på att vi ska vara tysta, för att vi känner skam. Mm. Och Att flytta den skammen och rädslan till männen från kvinnorna... Och Då tror du att det är redan kört för din generation? Ja. Det är lite deppigt. Det är jättedeppigt. Ja. Jag, jag, inte kanske för enskilda män, men för, för män som kollektiv i den åldern. Mm. så tror jag det. Vad tänker du? Är du, ser du lika pessimistiskt på det här? För nu är Nej, det ju alltså, något vi aldrig har sett li något liknande som händer nu. Jag har väl kanske inte något större hopp till män eh, men jag har ett väldigt stort hopp till kvinnor mm. eh, och kvinnors förmåga att kunna leva självständiga liv utan män. Eh, och det är det jag sätter min tilltro till. Inte att män ska förändras utan att kvinnor så, ska Så det är din lösning att fria. man ska leva självständiga liv? utan män eller vara beroende av män? Ja, och nej... alltså liv vi inte i känslomässigt beroende av män i vår vardag, det ser jag som en, en framgångsrik väg till mm. Ja, Vi ska prata vidare om det här. Och du gör ju det med dina läsare Precis. och du som debattör. Nu...